Framåt där, bra. Du ska jobba, Marcus. Bra, Marcus. 100, tryck bort den här, tryck bort den. Under med andra armen med, tryck bort den. Nej, tryck bort den. Tryck på hans ansikte. Pressa ut den. Under där, hamna under. Bra där, bra Marcus. Det är bara att köra, kör på jättebra Marcus. Akta armen där. Så. Snyggt! Hej!